Ska du starta till din kanal? Vi bara starta. Okej. Okay. Vi börjar med... Det här är typ halloweengodis. Det var det vi hittade. Okej. Okay. De här var du hittade. Feta häxhatta. Sombreros med en het smak av chili och sour cream. Starka. Påminner mycket om matcher och frys. Men jag tror det är sourcreamen som gör att den inte blir så, nej, så starka. Men man känner att det smakar chili men inte så starka. Mm. Jag är jättesvårt att jag tycker inte att de smakar chili. Men alltså, det är för det är min smak, men den finns inte där. Mm. Ja, hur ska det här gå? Du tycker inte om salt. Det är inte salt. Skär. Vad ska vi ta med oss? Att vi tar nästa? Ska vi inte göra den här uppe? Ja. Vi kör samma slag som sist, eller efter fem. Vad ska vi basera våra betyg på? För jag tror inte vi liksom sa det sist, utan vi... Alltså, ska vi gå på det som är godast? Eller styrka? Vi pluggar ut. Ska vi ta om de är goda eller inte? Ja. Mm. Fem är goda, står ett och inte alls goda. Ja, jag tycker en trea. Alltså det smakar ingenting särskilt. Mm. Ja, men en trea. Men va? Alltså man kan ju äta dem som vilken snack som helst. Mm, ja. Ja. Ja, jag skulle säga en två. De var inte så här jätte... De var inte min typ. Mm. Ska vi ta det näst värsta? Det här är det värsta. Mm. Lakrispopcorn! Okej, okay, popcorn med smak av lakrits. Ja. That's it. Oh my god. Det luktar jättesött. Nej, jo. Men en konstig lakrits smak. En söt lakrits smak med typ salta popcorn. Och söt lakrits. Ja. Oh my gosh. Oh my god. I'm gonna kill myself. Jag köpte det. Du är ja, annars måste vi ta en stark och kolla hur länge du kan ha den. Ta en lite, du kan bryta av den lite. Okej, ett, två, tre. Åh, fy fan. Nej. En etta. Kan man minus fem? Ja. Du smakar bajs. Och så jävla söd man. Det är för du inte tycker om lakrits. Fy fan. Ja, men jag tycker om lakrits och det där... Ja, men jag älskar ju lakrits och det där var det vidrigaste. Men det för, jag tycker inte om när man förstör popcorn på det sättet. Nej, så det får en minus 10 för mig. Alltså, det där var... Vi har lite chili klaus dip och sen har vi lite gurka. Så att vi känner den smaken och inte... Då får vi prova den här sen. Ja. Så de här chili klaus... med Wind Force 3. Ja, varsågod va? Okej, vänta. Fan. Det lyfter ju så mycket inför lipp som helst. Ja, den lyfter typ från Fresh Island. Den lyfter lite åt. Ja. Det smakar så mycket inför chili lipp så. Jag tror att de inte behöver dippa mer. Nu gjorde jag andra ändå. Smak. Ja, jag vet. Alltså, den var ju helt okej. Ja, jättegod. Alltså... För mig räcker det för en trea, eller jag får säga. Att det är ju som vilken dipp som helst. Man blandar den med gräddfil eller crème fraîche och... Alltså, den var en kryddig dipp. Men för priset så... Jag tyckte inte det var kryddig. Nej. Den ska vara ganska mild, så. Ja, det kostar lite bara 19 spänn. Mm. En trea. Ja, men en trea. Jag tycker 4-5, den var jättebra. Mm. Very crunchy, very spicy. Vi provade med Wind Force 8. Ja.
det här är Windfort 4. Vi tyckte de var goda och inte så jättestarka. Alltså de var starka. Så att det, alltså det var ju starka. Vilka var de här? Det var tre. Okej. Så det should be fine. Ja. Yes. Jag kommer ihåg, det här är ju fyra. Lite som andra. Ja, det gjorde de andra med. Nej, du fick många, du fick så här tre igen. Okej. Ett, två, tre. Får man lite? Ja. De smakar lite som sådana här, vad heter det? Baconchips, fast ändå inte. Typ baconchips med lite mer starkare smak. De var inte stark. Nej. Men det var extra gott med den där. Dippen till. Recommend. Jag tyckte inte att de var särskilt krispiga. Jag tyckte de var jättekrispiga. Jag tyckte de var lite stekiga. Ja, det olika. Kan ju vara att jag fick tre stycken. Samtidigt. Jo. Utan dipp, vad skulle ni betyg? Jag har inte provat utan. Nej, men... Ja, men en fyra. Jag tyckte de... Alltså... Ja, alltså det är svårt, alltså för att jag skulle ge på en femma en plus en etta för dippen. För de passar jättebra. Ja, och jag sa ju sist att jag gav fem på de starka och ger de här en fyra. Men det var att... Jag känner nu i efterhand. Nu kommer lite så smygande. Men de skulle få en fyra. Ja, men jag gav ju en femma till de andra chipsen. Men alltså, då var jag också såhär, jag typ gav poäng för snabbt, för eftersmaken var ju så stark. Men, ja. Hade de varit krispiga, det hade varit en femma för mig. Jag tyckte de var lagom krispiga. Så fyra. Ja, var god. Ja. Okej. Alltså fyra chips plus en då som han sa då, men det är med dippen. Som han då. Ja. Bort med det. Bort. Nu är det lite mer... Nu är det godis! Lite mer Halloween-godis. Scary Mouth Lollipops. Klubbor. Scary Mouth. Oj, oj! Vilken tur att det var just tre stycken. Ah, okej. Okay. Ah, nu ser jag. Du är gul. Oh, vad gud. Vänta, det var som rötter där. Det finns ja, där! Varför inte falska då? Ja, vad fan är det då? Nej, men... Så ser jag då. Att det här är ju uppåt. Det är olika. Ska jag visa? Det är som tänder på dem. Så att jag antar att man ska... Vad smakar? Min ser väldigt läskig ut. Den är grön. Snortran. Smakar den frukt eller smakar den äckligt? Min smakar frukt. Det smakar apelsin. Det fick riktigt vampyrtänder. Jag fick en jävla trolltänder. Det är nog vampyr. De var jättesöta. Ja. För svarta. Min smakar sockervadd typ. Men den här kanten är så vass också. Alltså jag tänker att... Med... Ja, men alltså, om ett småbarn tar den här kommer skära sönder läpparna. Och sen smakar ni apelsinskalen apelsin. Men här, vad heter det? Det är ju inte en apelsin utan det är... Den andra ser ut som en står... som är mellan... Citron, clementin, satsumas. Ja, det kan vara det. Fast är det inte en apelsin? Nej, jag vet inte. Det står inte vilka smaker den innehåller. Det är dåligt. Det står bara glukosirap och sen är det typ färgämnen bara. Men är du säker att den står? Klubbande fruktsmak. Ingredienser. Socker, glukosirap. Palmolja, arom, emulgeringsmedel, soja, eller citin, alltså färgämnen. För det står ju ingenting på de här.
kan innehålla spår av gluten och laktos. Vad hög min var jämfört med det. Ja, men... Ja, vi har... Det är din som är fel. Mm. Jag blev skammad på det. Ja. Men det alltså, är min typ... smaker som de här godisnapparna, typ polkegrisnapparna man köper på Gröna Lund. Mm. Men det är lite typ som den bara polkegrejen man kan köpa på marknaden också. Mm. Jag sparar min till senare. Vad är en etta? Ja, alltså faktiskt en etta för att de var så söta. Sötsliska, vassa kanter. Man såg inte, alltså... Man såg inte ens vad det var på smaken. Nej. Ja, så det var en tragisk etta. Chocolate. Choklad. Choklad. Okej. Den är... Chocolate bar from hell. Beyond hot. Not intended for children. Okej, så det är inte för barn då. Det är bra att veta. Vanilj och habaneropeppar. Habanero? Det var ju de där majschipsen. Det är habanero. Eller, vad hade vi? Jag tror att den bara... Det ser ut som en brödskiva! Den är lite värmeskadad bara. Okej, vi får se om den här är stark, så att den är verkligen chocolate from hell. Eller om den där andra är riktig from hell. Det luktar choklad. Mm. Men det finns liksom inga brytbitar. Alltså det är mest att stoppa i den och krossa den i mindre bitar. Mm-hmm. För att det finns liksom inga... Så nu är det, och om vi äter det nu. Det luktar choklad. Ja, det luktar som mörk choklad. Ja. Det luktar som någon billig choklad. Ja, men det luktar lite såhär kall puling eller vad. Ja, de där barnchoklad. Okej, ett, två, tre. Åh! Nej. What? Det kom jättestarkt. Nu kom den. Nej! Du bara nej! Jag bara jo! Alltså den lilla biten gjorde så mycket. Nej. Jo! Okej, nu är det lugnt. Det är inte så fun som det. Nej men då, det kom alltså den plötsligt. Okej, om det är typ hell var, eller vet du, att det är från hell, att det ska vara så här surprising, så var det verkligen en surprise. Eller hur det? Alltså, jag har fortfarande bränna i munnen. Jag får lite hjärtklappning för att jag inte har fått det där. Det känns lite grann, men det är inte så som jag vill säga. Det kan vara för att du tog att Victorian är min då. Det kanske inte var... Nej, det var typ... Det kanske inte fick den här stryken, det kanske var i mitten och stryken i flera. Det fick bara lite tand där bak. Det känns lite grann att man inte ens... Okej. Men det bränner till. Men det var inte ens gott, så att jag ger den etta för... Jag tror att jag tar lite av den här äckliga klubban så kanske... Det bränner i munnen. Det är minus 1000. Jag vill inte grina med den, alltså det är bara att det ska vara ja, men alltså, det var inte ens gott. Nej, alltså är det sådär man bjuder folk som man inte tycker om, eller? Då är chili claws har fortfarande smak och de var starka. Ja, men chili claws är inte. Men då kan jag fråga dig såhär, skulle du hellre äta chocolate bar from hell eller ghost pepper popcorn eller? Ghost pepper popcorn? Eftersom att den där var ju skitvin och bra. Det skulle vara lite tävling. Ska du ta tid eller? Ska jag? Och då har vi kommit till Polkaprinsens Chili Death Bite.
Vilket billigt omslag. Ja, men de var skitdyra. Vad kostar den här förpackningen? 70 spänn. What? 69 kronor. Och så... Okej, okay, vi tar en var. Pickle poison. Alltså de här är riktigt gott. Ska vi förbereda brandsläckarna? Ja, jag måste få bort smaken på den chipsen. Brandsläckare, ja. Ta-da! Magic trick. Okej, jag förlorar för att tre lakrits. Tre lakrits popcorn. Okej. Okej. Ett, två, tre. Jag är så glad att jag inte måste prova. Här har vi bästa fokuset i alla fall. Mm. Men jag har fått styrka på mina. Mm, det känns gott. Vad smakar de då? Lite... lakris. Lite lakris som mest chili. Ja, vi är uppe i 40 sekunder. Det kommer vara det. Alltså hur starkt på en skala? Skala man till 5. 5. Ja, eller... Ja men alltså, för att vi kände jag av den här på en gång här. Som inte du gjorde. Oj, du tåras det här på dag. Jag ökar dosen. Ökar dosen? Gå till att göra det värre. Det dämpar ju inte. Mjölkprodukter är ju det bästa. Ja, det vill vi få bättre mjölk. Det var du som ska vara brandsläckare, så tänkte jag, okej. En och en halv minut. Hallå, så du får ju sluta nu och känna på. Alltså det är bara det... Det retas mot, vad heter det, tuggan. Ja. Mm. Stackars mango. Han bara, alltså är det på den skalan så att man vill stoppa ut det. Jag tappar grunden. 2 minuter. Det sätter sig upp lite. Jag har tjockt ut. Och det tålas på dig. Det här är du stolt av. Ja. Fan, vi kan tända på lite till. Kan man ta lite kort under tiden? Ja. Två och en halv minut. För kolsyran gör ju så att det blir värre. Riktigt älskling. Nej. Kolsyran dämpar ju. Nej. Efter en stund så ökar det. Har du mycket bara? 3 minuter. Har du mer än jag har? Klarar inte mer. Nej, det var inget bra. Så, vi ser det så. Ha det gött!